Okej, hej allihopa. Nu är klockan 12.52 och jag väljer att starta en vlogg. Yes, men jag har varit i skolan idag då. Jag slutar klockan 11 och sen hade jag mat. Eller jag slutar inte 11, jag har den 14.45. Så om nästan 2 timmar så har jag en till lektion. Men så jag kom hem då emellan eftersom att jag har ändå inget att göra i skolan och sådär. Så ja, men jag har då första timmen, alltså jag kom bara på att jag ska vlogga nu, så att det är därför jag inte har vloggat något tidigare, men jag har i alla fall varit i skolan till 8.15 till 11, eller från 8.15 då. Så första timmen hade jag historia och sen hade jag jumpa. Så därför så har jag nyss på mig jumpakläder. Hej. Nej, nej, du får inte gå i sängen. Nej, nej. Nej, du får inte. Han har varit ut så att han är helt blöt nu just. Annars ska han nog få, men. Men jo, så nu så tänker jag att jag ska gå i duschen och sådär. Jag har kollat lite NAKD för att jag fick meddelande om ett nytt samarbete. Så skitkul. Alltså det är alltid lika kul att få välja ut några kläder. Men jo, så att jag ska duscha nu helt enkelt. För det behövs och jag har ju som sagt haft jumpa. Så det blir riktigt skönt att ha det klart istället för att sen ikväll måste jag göra det. Så riktigt nice. Okej, så där, nu är klockan 13.52 och nu har jag då lagat nudlar, så det så ska jag äta. Och sen så ska jag börja göra mig klar för till far också. För jag måste ju börja far typ halv senast. Så då så ska jag få till skolan och ha musikal. Alltså nu ser mitt ansikte skitrött ut. Men ja, nu så ska jag helt enkelt käka och sitta med blixten. Vänt, jag måste se, han är så söt. Hej Bicken. Hej. Okej, så nu håller jag på att sminka mig lite, eller alltså det här är så minimalt smink det bara går. Alltså jag har bara puder lite för att dämpa rödheten. Och sen har jag lite bronzer för att det blir alltid så extremt vitt när jag bara använder puder. Så ja, och nu så tar jag bara lite eyebrow gel. Så det är helt sjukt hur mycket bättre det blir av det. Alltså det ser ändå lite uppfixat ut. För när brynen, alltså mina bryn är jättebra på att bara få ner. Alltså det är så konstigt. Fastän jag använder eyebrow gel så har det varit så att det har som farit ner. Men jo, jag ska nu då så fort jag är klar börja far iväg för klockan är nu just 14.23. Ja, men jag har bytt om då. Jag kan visa er snabbt vad jag har på mig. Men det är som inget speciellt. Alltså jag ska nu bara in en snabb sväng till stan. Och jag har ganska kallt så att jag tänker inte ha något så mycket speciellt efter skolan. Så ska jag in och hämta lite grejer som mamma och pappa vill ha. Pappa på Åland så han kan inte hämta. Och sen så har vi bara en bil då eftersom han är där. Så att jag kan lika gärna hämta när jag var till skolan. För mamma jobbar ju som hemifrån. Eftersom att jag är värd till att ha nu ändå. Så att de flesta som jobbar i alla fall på distans. Alltså håret blev riktigt bra idag. Alltså oh my god. Alltså ser ni vad sick. Jag är så extremt förvånad. Det tror jag ni har märkt också. Men nu har ju min bena blivit helt skit här. Alltså. Ah! Ja, men det är lite fuktigt ännu. Men ja, idag var också första gången jag använde Cilia shampoo. På typ 3 månader. 2 månader. Men jag hade inte alls sidorna länge. Och sådär. Så inte det är som så stor skillnad. Men det blir ju ljusare också när det är lockigt. Men ja, nu ska jag inte bara babbla massa. Okej, men det här blir då dagens outfit. Nej, men alltså, den är inte alls någon speciell. Jag har bara på mig ett par sådana mjukisbyxor från Gina Tricot. Vita sockor och en sån här stickad tröja som kommer från H&M. Jag vet inte om ni ser något så här mönster där.
och bara ett par örhängen. Ja, och sen så ska jag bara ha på mig den här stora jackan från H&M. Så ja, men let's fara iväg. Men alltså, se. Vi har en freaking traktor här. Alltså det är helt sick. Brorsans fordon. Nej men alltså sjuka grejer. Vad är det här? Men pappa typ håller på att fixa några grejer. Men alltså. Ja. Alltså jag trodde aldrig det här. Att det här skulle stå på gården. Santa. Nu ser jag. Jag är också typ rör. Min näsa och här rote. Här. På grund av masken. Ja. Som du just kastade i roskis. Ja, det här får man inte kasta. Nej, men man kan ju återanvända. Ska vi ta upp den? Ja. Man ska tvätta i. Koka. Koka. Tvättmaskin. Ja. Nu har vi sjungit till Lucia. Vi har musikal, men vi sjunger till Lucia. Yes. Och jag ska kissa. Mm. Det är därför vi är här. Vad ska du göra sen? Får du hem bara? Nej, jag ska få till stan och köpa till mamma målfärg och till pappa ska jag hämta mattor till elbilen. Nej, jag vet inte. Ha en trevlig visit. Ja. Ellen! Ja. Vad busig du är. Daily life of Ellen. Mm. Ska vi fara hem? Hej då! Okej! Okej, så där. Nu såg ni att jag har varit till Citymarket, eller det har jag varit nu. Och så har jag hämtat paket till pappa. Visst, jag står precis framför dörren, så alltså, alla går ju förbi här. Nice. Ja, så okej, jag har nu då varit till Citymarket. Och då så köpte jag munkar. Och så köpte jag två pack med... med tamponger. Det här kommer gå skit. Bitsy, det är skit. Alltså det är riktigt skit när man ska ha en, vad heter det, inte automat, en växel. Manuell bil heter det. För då är det riktigt jobbigt, för man ska typ behöva växla och skit, jag vet inte ens. Åh, nu kommer det massa bilar. Men ni såg då i alla fall att jag har varit och köpt det där. Ja, för att alltså jag var så sugen på munkar igår. Så att jag var som sådär, jag bara okej, nu kan jag ändå, när jag ska ändå till Citymarket och köpa tamponger. Så då kan jag lika gärna bara köpa munkar också. Det är riktigt nice. Alltså gud, ni ser hur mycket det guppar. Alltså den här bilen är också som sådär, jag måste gasa riktigt hårt. Men alla tror jag är någon jäkla raggare som... försöker gas och ni vet alltså det shit. Men ja, sen så hämtade jag då ett paket från en sån där paketgrej vid Citymarket. Det var egentligen bara därför jag for dit, men jag kom på att jag måste ha tamponger och det ska jag glömt annars, så det var shit tur att jag for dit. Men ja, men nu så är jag på väg till Femterens dit jag ska. Jag är på väg till RTV för att köra målaffär, men jag vet inte ens om det är därifrån. Nej, men nog borde va, vi får alltid dit. Ja, för att brorsan renoverar ju rummet. Sen så det hände, han så hade mamma måla en byrå, men hon sa att det var för lite färg. Så. Alltså igår så tänkte jag krocka. Alltså det är som precis när man ska ut ur skolan, så på den där ena sidan så är det liksom, det kommer bilar därifrån och därifrån och här. För jag ska liksom alltid svänga dit, så jag ser aldrig ifall det kommer bilar liksom därifrån. Så sen när jag sitter att det kommer någon där. Så var jag som sådär, jag bara okej, men det borde inte komma någon därifrån. Men så såklart så kom det där, så jag var typ mellan två bilar. Så det var, men som tur som märkte ändå. Så den tutade, alltså den tutade bara helt galet till mig. Men alltså, oh my god. Alltså efter det var jag typ traumatiserad. Så att okej. Jag ska försöka kolla det här på. Hej! Får jag på det annars då? Jo, men nu har jag i alla fall... Okej, det är skitljus här, men...
Nej, men nu kan jag ta det här. Men nu har jag i alla fall köpt färg. Det gick skitsnabbt. Vanlig vit färg. Och jag skulle hålla den och stå, sa han, så att inte locket skulle föra av. Så att får hoppas att jag kan klara av det. Jo, men nu så har jag då också talat med mamma och brorsan. Och jag ska då få nu via Hästborger. Och hämta lite mat. Så att brorsan har nu beställt från appen. Så att jag ska nu bara fara och hämta det. Så att det är nu här precis bredvid, så jag gissar att det tar en liten stund. Men jag ska börja köra iväg dit då. Okej, så nu är klockan så mycket som 17:50. Och jag kom då just hem. Och nu ska vi då käka här. Det var också noggrant att jag fick med gratis kakao. Men jag har tagit Sprite. Eller jag tog en Kerros Ateria. Så jag har Sprite och pommes. Det henna var väldigt. Och en sådan. Yes. Så nu ska vi äta. Jag är skithungrig. Okej, sådär. Nu har jag ätit. Och ja, alltså det blev verkligen helt fel med beställningen. Eller alltså vi fick en vanlig sån här enkel osthamburgare. Istället för en till sån där Kerros Ateria. För både jag och brorsan hade tagit en sån. Men ja, så jag tog den där enkla, simpla hamburgaren. Men det blev nog bra ändå. Men ja, jag har ju ändå de händan. Så att det ska jag käka. Men nu så ska jag, eller nu håller jag på och ser på en live. Luktar era läppar mjuka som heter Grow Vim. Som där liksom de här. Så här är, eller det där var då livestreamen. Med de två som jag ska sen tal på Zoom med. Nu om 40 minuter. Så att ja, alltså jag är faktiskt typ lite nervös. Alltså, men det är klart när man blir nervös och pratar med nya människor. Nej, men det ska nog gå bra. Alltså, det är bara jag som ska typ fråga massa frågor. Så att inte det nu som så. Ja, men man blir fortfarande lite. Okej, okay. Ja, oh, just det. Jag har inte typ en blomma där i taget, för jag ska testa att torka en blomma. Det har jag aldrig gjort förr. Så att jag tänkte att det ska vara kul att testa, men det ser lite läskigt ut där. Alltså, det ser lite ut som att jag försöker hänga någonting. Men alltså, åh, nu är klockan 18:59, så det börjar just. Jag trodde att vi skulle ha på Zoom, men ja, det stod bara samtal. Så jag gissar att hon var här så här på Instagram. Oh my god, nu. Vad händer? Så det är helt svart. Alltså, va? Ah, hej. Alltså, det var jättekonstigt. Alltså, det blev typ helt svart och mitt i allt. Alltså, jag vet inte ens vad som hände. Men min gud. Jag tänkte så här, vi kan ju börja med att bara berätta lite om oss själva. Så att du Isabel vet vilka vi är lite mer. Okej, vad mörkt det blir. Så att vi vet lite mer vem du är och sådär. Oh my god, hörni, jag hade just det videosamtalet. Alltså gud, vad det är skit. Alltså jag fattar inte varför jag reagerar så här. Men jag är alltid såhär när jag talar med nytt folk. Alltså, obviously in person. Både lika in person som på nätet. Gud, jag typ skakar lite. Alltså, varför är jag så? Jo, men alltså, det verkar riktigt nice. Så att vi ska se nu. Jag ska kanske la ett konto då. För just det är just den här, vad heter det? Business online. Alltså, så att man ska kunna jobba så här flexibelt. Och sen så kan man också bara jobba med det för att få någon extra penny ifall man ska behöva det och sådär. Alltså det är typ sånt. Och sen så kan man ju jobba mer och mindre och när man vill och vad man vill. Så att det är ju sånt. Och jag tänkte att det skulle vara nice. Jag är typ nervös. För det är som så, alltså det är så nytt. Så det är som, ja. Men typ en produkt, den här Lumi Spa som jag talar om. Eller jag sitter överallt. Alltså den ska ju vara så bra för min hud. För jag sitter som folk som har fått mycket bättre. Och jag har ju haft så här skit nu i typ flera år. Så att det skulle vara nice ifall jag skulle clear up. För att p-piller gjorde det i typ 2 månader. Men sen så gick det helt åt röven. Jag ska gå ner och prata lite med mamma. Och
Okej, nu är klockan faktiskt så mycket som 7:15 och jag är back här igen när jag har varit ner och chillat med familjen. Och nu har jag glögg här, ja, med lite russin och mandlar. Och så funderar jag på ifall jag ska ta den här andra munken här, alltså. Det är ju faktiskt lite frestande. Alltså jag har faktiskt inte ätit sån här bullshit på skit länge. Alltså jag äter på riktigt morötter och sånt hela tiden. Alltså jag fattar inte riktigt varför jag fick det här suget, men... Alltså det här är så extremt varmt. Men jag har funderat på att jag ska kanske redigera. För klockan är ändå bara 8. Alltså det kändes som att när klockan var, vad heter det, 5. Så var det som att det skulle vara 10 på natten. Alltså helt sjukt. Alltså det känns som att jag har som gått 2 dagar nu. Alltså jag vet inte. Okej, men nu så ska jag kolla ett Ex on the Beach avsnitt som kommer idag. Och sen så ska jag redigera. Okej, så där hörni. Nu är klockan 23:31 och jag blev just, eller alltså jag blev skitsnabbt klar med videon, men alltså det var så sjukt kort. Alltså materialet var liksom 59 minuter och där bestod liksom över 30 minuter av bara skolarbete. Så det var som 16 minuter av typ rått material. Nej, alltså det var sjukt. Alltså jag har aldrig haft så lite typ någonsin. Så det gick skitsnabbt och redigera. Men jag tänker att det är lika bra att gå och lägga sig nu. Eller i alla fall försöka lägga sig. Jag vet ju att jag inte kommer göra det direkt, så det får jag nu, för att det är ingen vits att jag stannar uppe eftersom att jag har ändå inget att göra imorgon. Och nu håller datorn här på till uppdatera sig. Men jag skitkönt har ändå få en video klart nu. Jag tror att jag kommer ladda upp ganska många nu. Det gäller bara att jag vloggar nu då. Så jag får upp flera videos och sen speciellt nu när jag inte ska göra något speciellt. Okej, nu vet jag inte. Nu bara tollar jag. Men det kan hända att den här videon också har blivit ganska kort. Så sorry för det. Jag ska försöka förbättra mig, men också det är som inte så mycket som händer nu just för tillfället i alla fall. Men vissa tycker inte heller om jättelånga vloggar, så då är det kanske bättre att folk orkar verkligen se. Men så jag tänkte helt enkelt att avsluta den här vloggen nu, för nu så ska jag bara typ käka någonting snabbt. För jag är inte ätit något på riktigt länge nu då. Jo, och sen så ska jag börja gå och lägga mig. Eller som var på telefon, se film. Så där. Och så är jag typ skittaget på att imorgon kanske typ bara ha filmkväll med typ mamma. Alltså det ska vara så mycket. Jag har inte haft på skit länge. Ja, okej, men det är morgondagen. Så att, men ja, just det. Jag har också hunnit städa rummet lite grann. Alltså det var skitkaos. Inte liksom helt stelat nu, men alltså det är minsann bättre än vad det var tidigare. Så jag är ändå stolt att jag klarar av att göra det. Alltså jag var ju skittrött, jag tycker att jag är förvånad att jag ens började göra det, men det är ju förstås bra. Men så nu så ska jag avsluta den här vloggen, så hoppas ni gillar den. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera, så syns vi i min nästa video. Godnatt!